tack. Åh, tack. Det är många som tänker på andra när de blir miljonärer på Lotto. En kille, han vann 5 miljoner. Han hade ingen aning om vad han skulle göra för pengarna, utom en sak. Han sa så här: nu kommer jag köpa 2 säsongsbiljetter på AIKs hemmamatcher till 2 av mina bästa kompisar. Det är vad jag kallar en riktig kompis.